Under 70-talet föddes tankarna inom HSB om att bygga ett kollektivhus. 1979 fattades beslutet och året därpå startade förberedelserna. Arkitekten Kerstin Goste fick uppdrag att rita kollektivhuset Kupan. Byggjobbarna kommer hit, gör sitt jobb och går hem. De vet ingenting om vad det här är för något. Jo, visst vet jag det. Det ska bli sånt där en kollektiv. Men här ska vi bara pensionärer bo. Köken är så små. Är inte det sånt här servicehus? Här blir det mest bara ungdomar, skulle jag tro. Ja, vår kollektiv. Oh, nej. Det verkar så jävla kommunistiskt. Alla såna här rödfötter vill leva kollektiv. Ja, kanske helt fel. Jag har ingenting mot kommunister. Kan säga direkt, jag röstar på VPK i valet. Men jag tycker inte om såna här människor. Eller rätt sagt, jag kan inte umgås med dem. Jag skulle aldrig kunna tänka mig det, för jag skulle inte känna den där friheten att kunna stänga dörren och sen vara i fred. Sånt här är bra för de familjer som är lite bekväma eller som jobbar för mycket. Kasta in barnen hos familjen Andersson. Låta dem ta hand om ungarna. Det är klart det måste finnas positiva sidor med det också. Allting kan ju inte vara negativt. Från början sökte Jim och jag lägenhet i Kåpan först, alltså grannföreningen. Men där fick vi inte lägenhet, utan vi var tipsade istället på Kupan. Och vi fick reda på att det var ett kollektiv. Vi var lite tveksamma först. Vi ändrade oss från ena dagen till den andra. Men vi tyckte det skulle vara spännande att pröva på. Så tycker jag att jag vill ha en bättre grannkontakt. Jag vill känna grannarna. Och vill kunna få ett lite mer aktivt liv utan att behöva anstränga mig så mycket som man behöver kanske om man bor i en vanlig bostadsrättslägenhet. Och kanske få lättare att utnyttja lite hobbys
på fritiden. Jag hoppas verkligen att vi får en keramikverkstad. Ett fotolab går ut ur också. Vi har ju redan träffats ett tiotal gånger och diskuterat vilka aktiviteter vi ska ha i huset och hur allt ska fungera. Vi ska idag flytta in till en fyra rum och kök, alltså en etagevåning högst upp. Ja, egentligen så skulle vi ha varit tre i den här lägenheten redan i april nu. Men vi fick ett missfall för några månader sedan och gick inte som planerat då. Men vi försöker igen och hoppas det ska gå bra nästa gång då. Den 28 februari var ju en dag som man ville minnas, för man ville flytta in till huset, ett sånt här hus som man hade sett fram emot. Och så när Palme mördades så blev allt bara, det blev upp och ner, allting blev fel och tiden stannade på något sätt. Ingenting blev som förut längre. Ja, första tiden när vi flyttade hit tyckte jag att det var lite besvärligt. För jag hade ju barnvagn. Johanna var ju bara, var 3 månader gammal. Och det var ju inte ordentligt med vägen eller någonting. Vi hade inte så många förhoppningar att få komma med och försöka lägenhet. Därför att vi hade stått i kön i 3 år bara. De här stackars byggnadsarbetarna som blev kvar här några månader efter det att vi flyttade in har varit jättehjälpsamma. De har fått stå ut med mig och fått svara på alla möjliga frågor om hur man sätter upp svetsade tapeter vid toaletten och allt möjligt. Jag fick till och med lära mig hur man bygger en bastu som... Gud, de har varit jättetrevliga. Ja, det kommer att bli en skulptur i tegel som anknyter på temat som finns i mina tidigare murade väggar, alltså kupan och kåpan, bisamhället. In i den här planteringen där det nu bara är en stor lergrop kommer det att bli en skulptur föreställande en gammaldags bikupa. Ja, så vitt jag förstår är den första konstnären, skulptören som murar upp en skulptur in i ateljén och sen transporterar den till platsen. Så småningom kom vi då igång med matlagningen. Och det matlag jag tillhörde hade den första matlagningsveckan. Och det var rätt nervöst. Jag hade ingen aning om hur det skulle fungera att laga mat till så många personer, även om jag var van att laga mat så många år. Men det gick över förväntan. Det var väldigt lyckat ända från början. Varje vuxen i huset lagar mat och diskar en dag i månaden. Vi har delat in huset i 4 matlag med ungefär 20 vuxna i varje matlag.
Vi har en särskild matplaneringsgrupp som gör upp matsedlarna och sköter om inköpen. Annette, är det någon mer disk där? Vi hade börjat laga mat i knappt 2 månader innan det var dags för sommarlov. Och det var tråkigt när matsalen slog igen. För det var den enda riktiga hjärtpunkten i huset där man träffade människor varje dag. Men sommaren har varit väldigt mysig ändå. För det har uppstått en massa spontana aktiviteter. Vi har varit ute och cyklat en hel del. Vi har badat. Ibland har vi ätit frukost på takterrassen och suttit där i solen och slappat och pratat och lärt känna varandra. Vi har haft glassfester och vi har ätit surströmming, gjorde vi faktiskt redan innan midsommar. Möblerna nere i vardagsrummet, våra gemensamma utrymmen, alltså de kom genom att folk skänkte dem. Och därefter så var vi i vardagsrumsgruppen intresserade av att klä om dem, så vi började leta efter tyger som kunde passa. Och sen har vi då funnit ut ett sätt att klä om dem då, med egna mönster och så. Jim och jag väntar barn nu igen. Vi ska ha i mitten av december, till Lucia exakt. Det har gått så pass lång tid nu så att jag är inte orolig för missfall längre. Vi jobbar på som vanligt nu och jag har fullt upp med kemikverkstaden och våra husmöten. Ska jag begära rekvisition på det? Det är vi som styr i huset och alla beslut fattar vi på husmöten eller små arbetsgrupper. Så vi kan bli sent ibland för man vill ju vara med och påverka besluten. Jag är slöjdlärare och det här med verkstadens utrustning, det tycker jag är väldigt viktigt. Dels för hela husets skull men också för min egen skull, att det finns en utrustning som och en utformning av verkstaden som jag ska och kommer att vara nöjd med. Det kommer att vara ett bra hus att åldras i. Med den här, alla de här möjligheterna till aktiviteter som här finns. När vi flyttade in så var jag 5:e månaden och Rebecca blev husets första baby. Nu väntar vi spänning på Birgittas och Jims barn och vi hoppas att det ska gå bra den här gången. Nu i höst ska vi starta en vävcirkel och det kan vi göra tack vare att flera boende har ställt ner vävstolar. Vi har 3 stycken vävstolar. Så nu har vi kunnat inreda ett litet vävrum. Och det ska bli trasmattor och väggdekorationer. Vi ska väva en kollektiv väv som ska bli dukar till de gemensamma utrymmena. Thank you.
det känns väldigt bra att skulpturen står på plats, att transporterna gick bra, att experimentet klarades av. Det var tuffa och trevliga människor i fria gruppen, HSB:s fria grupp. De som alltså inte har fått lägenhet ännu, men som har ett fint inflytande över HSB:s planering. Det var de som lyckades genomdriva det här. Utan initiativet från dem och trycket från dem så hade jag inte ännu ritat något kollektivhus. Kupan, där är många som också är flitiga och arbetar på ett och samma ställe. Det tyckte vi kunde passa som ett bra namn på en kollektivhusförening. Tegelreliefer i portikerna och en fristående tegelstaty tycker jag för min del var väldigt intressant, eftersom det är så fint organiskt går ihop med fasadtegelbyggda husen. Vitlök, persilja och allt möjligt, och så har vi potatis till det här. Och vad är det jag ska göra då, tycker du? Ja, du kan ju hjälpa till att tärna potatisen. Ett jättejobb. Ja, jag ska tvätta händerna först. Den här gemenskapen är bra mot fördomar. Vi som inte har vuxit upp i Sverige klagar ofta på att det är svårt att nå svenskarna. De är passiva eller blyga. Men att jag någon gång skulle hitta så här många fina människor under ett och samma tak här i Stockholm, det hade jag svårt att tro faktiskt. Precis, det är linsgryta till vegetarianerna. Om man nu flyttar till huset enbart för att få en bostad utan att vara intresserad alls av det här kollektiva eller gemensamma, så kan jag tänka mig att det kan bli problem med de här med arbetsgemenskapen. Jag hade jobbat i Kalifornien och sen när jag kom hem till Sverige så behövde jag en lägenhet, och då tyckte jag det här passade utmärkt. Och att det var ett kollektivhus, det såg jag som positivt bara. Skojigt att hjälpa till att laga mat och städa också, det är inte så farligt. Det blir bara en gång i månaden. Jag bestämde mig för lägenheten i Kalifornien. Pappa skickade ner skisser och planer på lägenheten. Och då tyckte jag det här verkar vara bra hus att bo i. Jag är klar nu. Ska vi spela pingis? Åka till stan sen. Kom igen. Det här med att sälja matkuponger, det upplever inte jag som något slags pressande arbete. Jag tycker att det är roligt och man lär väldigt väl känna alla människor. Alla människor kommer ju för att köpa matkuponger och då lär man sig vad alla heter. Jag tror att man skulle ha svårare för att veta vem som är vem om man inte har det här arbetet som jag har.
Har vi inte, skulle vi inte ha färger att titta på dem? Skulle vi inte kunna? Nej, det kan man inte äta. Måndag, frestelse à la Pierre med ostsmörgås. Och vegetabiliskt är potatislåda, råsallad till alla. Tisdag, ärtsoppa med ostsmörgås och chokladdessert. Vegetariskt alternativ, italiensk rissoppa. Onsdag, minestrone. Fredag, moussaka med potatis och vegetarisk gratinerad aubergine råsallad till alla. Vi som är med i matplaneringsgruppen, vi lagar inte mat utan vi har hela matplaneringen då istället. Men jag gillar att laga mat så jag har bytt min städning mot matlagning som jag tycker är mycket roligare. Vi har ingen mattvång i det här huset utan vi har bara tvång på att man ska vara med och laga mat. Men äta det gör man precis så mycket och så lite som man själv vill. Föräldrarna i huset har enat sig kring vissa regler för barnen i de gemensamma utrymmena. Det är att inte springa omkring och störa de andra. Och inte välta ut kaffekoppar. Min dotter är 8 år idag. Jag minns när hon var 3 och jag och hennes pappa precis hade skilt oss. De första åren var ett jobb. Jag tyckte det var en enda stress. Skynda sig till dagis och skynda sig till jobbet. Hem och handla och laga mat. Och sen skulle hon sova nästan på en gång. Tänk om jag hade bott i kollektivhus då. Vilken lättnad det hade varit. Jag hade fått kanske en eller flera timmar över varje dag att helt ägna mot henne. Istället för att stressa runt på Konsum och laga mat och leka med henne samtidigt. Det är nog att det är så trevliga människor som bor här. Det är det som gör det. Ja, ibland när man går ner i... Jag går ner i för att titta till tvätten och sånt där, så är det alldeles ödsligt och tomt och mörkt. Så då undrar jag vad folk har för sig. Men sen kan man få höra steg lite längre bort i korridoren och så är det någon som kommer. Då kan man få sig en pratstund. Men ännu så länge verkar det inte som om folk utnyttjar utrymmena och vidare på kvällarna. Ja, vi ska ha en fest. Jag har väl sammanställt mina erfarenheter och mina intryck av det här huset i en aktuell sång, eller jag har lånat... Vem fan är det som har lagat den här maten? Ja, Findus ju. Vem fan är det? Det stod så på burken. Ja, så jo, det är det. Ja, men... Pengarna kommer och pengarna går i vårat kollektiv. Några är svarta och några är grå i vårat kollektiv. Bosse lagar gamla rör, grannarna stör, blommorna dör. Nu bor vi i ett kollektiv. Här är alltid ett himla liv. För vi har ett hus, ett hopp, ett liv, ett kök tillsammans. Och så går vi. Jölet mugglar i en gammal burr. Jussi dricker upp en kaffeslur. För vi har ett hus, ett hopp, ett liv, ett kök tillsammans. Så går vi. Ja, jag tycker det har blivit mycket, mycket mer positivt än jag väntade mig från början. Att man lärt känna många människor i huset och många trevliga människor. Och ja, jag känner som att jag verkligen äger hela huset också, utan inte bara min lägenhet utan att det är mycket mer än så. Alla de här utrymmena och jag tycker att det är mitt alltihop.